Gratulerar Hasse till segern först och främst. Första halvlek igen var vi sorgligt dåliga. Vi var inte trea, fyra eller femma på duellerna. Vi var nog sexa eller sjua närmare bestämt. De kör över oss fullständigt. Vi hade pratat om att vi visste att de långa bollarna kommer och att de måste vara med i och runt där. Vi fick stryk på de här duellerna. Andra bollspel, tredje bollspelet som gjorde att vi fick ingen fast grepp på någonting egentligen. Sen när vi bara får lite chanser då spelar vi mer i sidled än djupled. Och målet som vi släpper in är ju någon form av chippas på mitten som tappas och så går de direkt i djup och sätter retur. Så första halvlek är ju direkt sorglig. Det är inte så mycket bättre i andra, men vi spelar i alla fall efter förutsättningarna att vi skulle försöka skaffa målchanser genom att slå lite längre bollar, duellspel och sen så försöka komma in i straffområdet. Vi har väl en 3-4 på slutet som luktar mål kanske, men ja, det är alldeles för svagt och som sagt, det här håller inte. Alltså, ordet är ditt. Ja, tack så mycket. Nej, det känns så bra såklart att få en seger på hemmaplan. Vi visste att det var en tuff motståndare. Vi visste att vi var tvungna att vara på hugget från början. Jag tyckte vi inledde fantastiskt bra första 20, väldigt koncentrerade, bra försvarsspel. Lyckas få första målet, vilket också är viktigt i fotboll. Väldigt stolt över att vi kunde spela på resultaten lite, framförallt i andra halvlek, lite taktiskt. Det har vi inte kunnat gjort i träningsmatcherna, men nu var koncentrationen där. Robo har ju ett läge i början på andra, de fick stolpen. De kan komma in i matchen, men annars så känns det ganska behagligt, för vi håller dem undan på de farliga chanserna. Otto kommer ut bra i slutet också när Gustafsson är på väg igenom där och kom ut snabbt och täcker. Men det kändes stabilt överlag, vårt försvarsspel var väldigt bra. Vi höll nollan för andra matchen i rad, vilket var skönt efter debaclet mot Gävle på hemmaplan. Tycker också att vi har en mycket spets i offensiv nu, har vi haft i de tidiga matcherna. Men nu hade vi lite mer självförtroende, vi vågade lita på vår genombrottskraft. Vågade ta oss fram till de farliga lägena. Ja, sista målet det är skönt att det kommer så man kan slappna av sista tiden i alla fall. Det var ingenting vi har tränat på, men det var kul för Wall att han får komma in och sätta den. Men det är typiskt så att vi har inte det riktigt självförtroende, man slänger vägen bort och sen så. Nu gick den in i den här matchen och det har inte gjort tidigare. Väldigt stolt över vår insats. Fantastiskt kul att få första och tredje. Frågor? Var det en bristning på Goldsway? Vi ska undersöka den var, men det verkar som det är så. Tack!